Hej, Rickard från Termoprodukter här. Idag är jag på Olssons fiske för att visa lite olika propellrar. Vi börjar med den här tvåbladiga safaripropellen. Den här är väldigt bra om man fiskar mycket i sjögräs. För den skär sönder sjögräset helt enkelt så att man inte får en motor som fastnar när man kör grunt. Vill man fiskar man mycket grynne där det inte är så mycket sjögräs kanske, då är en trebladig ett bra alternativ. Ger lite högre hastighet och blir lite kraftfullare än den tvåbladiga propellen. Finns även i vitt för saltvattens modeller. Sedan så ser ni här har det kommit en ny propeller som heter Katana som är utvecklad tillsammans med NASA och Mercury för att ge en väldigt, väldigt effektiv både strömförbrukning och kraft, upp mot 30% kraftigare än andra propeller på marknaden. Alla de här propellerna hittar ni på olssonsfiske.se.